MPM, originalprodukter för proffsen. Tack vare teknisk utveckling blir bilmotorer mer komplexa, renare, mer kraftfulla, men framförallt mer nyanserade. Om det 1995 fanns färre än 10 av biltillverkaren rekommenderade typer av motor och transmissionsoljor, finns det idag fler än 80. Förbättrad prestanda och teknik gör det nödvändigt att använda perfekt anpassade oljor och vätskor. Därför kräver biltillverkarna användning av specifika typer av oljor för att fabriksgarantin ska fortsätta att gälla. Men också för att förebygga slitage samt för att fortsätta garantera optimal motorprestanda. Men hur kan du vara säker på att du använder rätt produkt? På MPM Oils webbplats hittar du snabbt och enkelt exakt den olja och vätska som du behöver. Endast produkter enligt biltillverkarens specifikationer och därmed 100% garanti för rätt produkt. Med MPM Oil får du alltid det bästa av det bästa. Beställ dina MPM-produkter hos utvalda verkstäder, grossister eller återförsäljare. MPM. Innovation, specialisering och säkerhet. Internationell i mer än 50 länder. MPM. Moving things forward.